jag grät. När Eva ringde mig förmiddags och berättade, för det var så otroligt. Och det är svårt att prata om Henning utan att gråta. Det var en sån... Jag kan se honom framför mig just nu. Och då är en levande, intelligent, nyfiken, fantastiskt snäll, lite blyg ibland, skärpt, ifrågasättande människa. Som man bara önskar det skulle finnas så många fler utav. Och det känns alldeles förskräckligt. Jag visste ju att han var sjuk, men jag trodde han var på väg att besegra den här jävla cancer. Men så är det inte. Fråga något. Va, hur skulle du beskriva er vänskap? Ja, det är svårt att göra. Vi träffas inte så ofta. Det var genom hans hustru Eva Bergman som jag lärde känna honom. Så träffades vi några gånger. Förra sommaren fick vi låna deras hus nere i Antibes och bo där. Min familj. Men jag har ett väldigt gott minne av en grej. Som det var så att vi skulle åka med Ship to Gaza tillsammans för ett par, tre år sedan. Och vi skulle starta här från Göteborg. Och sågs där vid hamnen. Men just då hade Henning fått, tror jag, en av de första diagnoserna om att allt inte stod rätt till. Så han fick inte lov att åka. Framför inte allt, inte av sin fru. Och när vi stod där med oss, så får du åka, sa han, för oss bägge. Och så skänkte han mig sin fantastiskt nyköpta Burberry regnrock, en sån där grön, du vet, en sån där fantastisk, som skulle stå emot alla väder på den där resan. Och det gjorde han liksom bara, ja, den måste ju du ha nu, jag behöver den inte nu, den ska du ha. Jag tror att man kan säga att det var väldigt typiskt Henning. Ja, hur skulle du beskriva honom som person? Jag trodde jag hade gjort det. Radikal, vetgirig, ärlig, rolig. Ja, jag kan bara finna såna här ord som egentligen man strör omkring sen när någon har gått bort. Men jag kan inte säga någonting annat. Det är förfärligt att han inte är här. Vad har han betytt för samhället? Ja, men herregud, han var ju en av de skarpaste samhällsdebattörerna, va? Och också i hans litteratur så återkom ju detta. Det fanns ju som teman också i romanerna, samhällskritiska funderingar och det ena med det andra. Det är en av våra stora folkbildare och samtidigt en som höll tummen på ögat på demokratin, skulle jag vilja säga. Och du är ju aktuell i februari, så sätts Driving Miles upp, en berättelse av Henning Mankell där du deltar. Hur kommer det kännas för dig att delta i den här pjäsen? Ja, det återstår att se det. Vi börjar repetera i december. Men, och det ska vi göra, tror jag. För att jag tror att Henning skulle ha velat, och jag tror att Eva vill det. Och det, vi ska vara sex musiker från Backa teatern och jag på scenen. Och det är en fantastiskt rolig och spännande historia och så. Så jag räknar med det, och det kommer vara svårt, men ändå lite. Ja, det går vidare. Vi ska fan i mig inte låta folk glömma den här mannen.
Det är en känslosam dag. Hur kommer du nu att minnas Henning Mankell vidare? Ja, på alla de sätt. Jag var med faktiskt i den första av Wallander-filmerna när den gjordes nere i Malmö. Det är ju ett minne. Men de största minnena är ju några personliga möten. Men de ska jag inte berätta om nu och här. Tack så mycket, Sven Wollter, för att vi fick prata med dig. Tack, tack.